Absolut. Hej och välkomna till lunchklubben den 17 april. Okej, alla möjliga Stasi-personer har vi ju sett sedan, inte minst sedan pandemin. Hur man våldför sig på folks friheter och så vidare utan att ha egentligen några motiv. Och nu har det hänt igen, den här gången i Bryssel, där polisen stormar en vanlig fredlig konferens som kallades för Natcon, alltså en national konservativ samling för att diskutera och tala och så vidare, som ungefär som vilken mässa som helst. Exakt. Det här har ju vi uppmärksammat och Nigel Farage var ju en av figurerna där som låg bakom. Men deltog även gjorde Viktor Orbán, Ungerns premiärminister. Alltså, och en tidigare inrikesminister, Suella Braverman. Då väljer alltså polisen att storma konferensen och upplösa den. Här har vi ministrar och före detta ministrar som håller ett möte. Det är ofattbart. Det är Tyskland. Har de inte lärt sig av sin historia? Det här är ju riktiga Stasi-fasoner, va? Skrämmande skulle jag säga. Om det här får ringa på vattnet, va, då är snart Stasi framme vid och knackar på varje medborgares dörr i hela Europa. Det här är riktigt ruggigt, va? Att det kan få förekomma, det trodde man ju inte, va? Med tanke på den historien med alla lockdown. Jag vet att det var mycket rabalder, jag tror det var i Tyskland också, där polisen då försökte stoppa de som satt på en pub av andra skäl, för då var det den här pandemin. Då ska man inte få umgås, det var ju likadant i Sverige i och för sig, va? Vissa sällskap, storlek på dem och så vidare. Men då gick de ju till, jag tror det kan ha varit Italien också, men jag tror det var Tyskland, det var ett par år sedan då, i början. Då gick ju de nästan till anfall på polisen som kom in på puben, va. Så de körde iväg hon och hävdade liksom att vi betalar era löner, vi betalar era löner, ut, ut. Så polisen, de fick retirera. Ja, just det. Jag minns det Ja, där men faktiskt. ja, så att jag menar, de har ju, alltså, det finns ju sådana här försök till att kuva folket, va? Jag menar, herregud, är man rädd för att bli smittad, då går man ju inte in på puben där det sitter 20 stycken. Behöver ju inte ha en myndighet som säger att man inte får det. Det är så jävla puckat, så inte sant. Ja, man fick sitta fyra och fyra på restauranger och så drog Ja, jag de kommer ihåg isär det där. borden. Jag kommer Det ihåg det var ju mötet. så i Sverige. Och jag menar, då kom en familj med fem. Nej, de får inte sitta tillsammans. Nej. Fan, de sover i Nej. samma sovrum hemma liksom. Hallå! Ja, det är helt barockt, va? Och jag kommer ihåg att jag dina möten som du hade på Odenplan här i början på den här jävla pandemin. Då var det liksom, då kom ju polisen dit och vi skulle Ja, vi upplösa fick det inte hela, vara va? mer än åtta Nej, utomhus. och då sa ju, tror jag, Eva Donnell liksom, som filmade också polisen då, va? Och, sen var det några flera högljudda, och jag var med den gången också i det här sällskapet. Och sa han, ja, med dig, alltså polisen, så blir vi åtta. Men vi stod ju på en annan plats, liksom, och då började vi liksom, var kan vi gå någonstans då? Det kunde han inte svara på. Jag menar, för det här var en zon, menar han på, va? Jag menar, alltså, det här är ju tyrannifasoner rätt upp och ner, va? Och det är ju typiskt då att vissa då myndigheter och liknande, och vissa personer då, kanske till och med många inom vissa myndigheter, tar chansen att utöva tyranni mot folket, va? De flesta, de gillar ju makt och bestämma över andra, va? Jag får göra det, men det får inte du göra. För jag är polis, exempelvis, va? Eller jag jobbar med det och det. Det är inget annat än tyranni. Och det här kan vi inte acceptera, anser jag. Då är ju mänskliga friheten alldeles snart Ja, slut. den är helt. Men man försöker med alla medel att inskränka friheterna. Det har vi sett, va? Så det här är ett typexempel. Och sen är poliserna här i det här fallet i Bryssel. Beslutet att stänga ner evenemanget, det säger om det, att den hotade den allmänna ordningen. Va? Där sitter liksom Nigel Farage, Viktor Orbán, statspersoner. Det är så Alltså det är helt galet, patetiskt. men man vet ju att Nigel Farage, han är ju föraktad, va, av byråkraterna i Bryssel, för han ställde till det ganska mycket under sin tid i Europaparlamentet, va. Och när de fick igenom Brexit, då viftade han och hans brittiska kollegor med en brittisk flagga och talmannen blev vansinnig.
Inga flaggor i parlamentet, ordning, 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 liksom. Det är som svenska parlamentet, där får man inte säga bravo Elsa. Då blir man också haffad. Så det är lite grann på bred front det här, fast i lite olika sammanhang. Ja, det är förfärligt. De hade även bjudit in en muslimsk borgmästare som heter Emir Kir för en diskussion i den här konferensen. Mm. Undrar vad de muslimerna säger då, när de hade en representant där också då. Ja, det är inte klokt det här. Jag trodde knappt det var sant. Däremot såg jag på det, Nigel Farage hann ju göra sig åtminstone ett tal. Och det var ju riktigt som vanligt. Han är ju fantastisk. Han är en riktig talare. Alltså, jag har mejlat till honom idag, eller igår. Mm, och se om vi kan få honom med. Det vore jättekul. Ja. Ja, han har mycket om och kring sig. Han har pressekreterare, han har ett helt stab. Han är väldigt eftersökt som talare också. Den här finns ju då, hans tal finns ju också på YouTube. Va? Men det finns ju artikeln här länk till från Fria Tider. Va? Just det. Friatider.se. Så då kan man ju, om man vill kika på hans tal då, som var ett hot då mot den allmänna ordningen tydligen, i alla fall början på ett hot. Så. Ja. Vi lägger länk till den här artikeln så då finns det lättare att hitta de här upptagningarna. Och så finns det även en upptagning från när polisen har redan ingripit här då. Den har inte jag tittat på ännu, men det är säkert men också det är, spännande. Man brukar ju kunna svensktexta den också, va, genom att göra några inställningar på YouTube. Och den som inte riktigt behärskar då engelska språket, va. Så att, annars kanske jag hade lagt upp den, men vi kan ju länka till den, så kan man ju kika på det själva. Ja, vi får se nu vad som händer. Idag ska ju svenska riksdagen rösta om könsbytarlagen. Och där har vi ju hört lite, vi vill inte ta upp det för vi känner att det där är så fruktansvärt sandlådenivå på hela diskussionen. Ja. Men Moderaterna vill till varje pris få igenom det här och hotar ledamöter som röstar emot med repressalier. Ja. Ja. Så att, då får det vi brukar, se vad det det brukar innebära att, det brukar innebära att de är körda vad gäller för att få nya uppdrag, va, och en vidare de får inte karriär. bli, precis, de blir inte ambassadörer i Rom. Och Nej. De får heller inte Anna Kinberg Batras landshövdingsposition Exakt. om de inte lyder partipiskan. Ja, det är inte klokt alltså. Ja. Det är diktatur, ta mig fan. Och det är snack om att det är så... Jag tänker på den här Snackenicke Anna, vad han heter, som menar på att de som uttrycker sig som vi gör, de är ett hot mot den demokrati vi har. Men vad fan, hotet mot demokratin, den finns ju i den så kallade plenisalen eller i riksdagen bland annat, där man liksom inte låter just den här, det de kallar för representativa demokratin, få verka då, utan det är partipiskan, och man straffas alltså för att man säger fel saker, som exempelvis i det här fallet då Ulf Adelsson, jag vill säga Ulf Kristersson heter han numera, har då så att säga bestämt, han har väl någon i sin närmaste krets. Jo, men Roger Richtoff har ju berättat för oss. Och det har han även sagt publikt, att man sitter någon från partistyrelsen, i alla partier gäller detta då, i riksdagen, och gör så här. För att många av förslagen som rutinmässigt ska klubbas har inte de här imbecilla, illitterära, de har inte satt sig in i det. Och då sitter det någon som styr och ställer och gör så här, nu ska ni rösta så eller så. Och sitter längst fram så alla kan se tumme upp, tumme ner. Ja. Alltså demokratin är så satt ur spel. Ja, det finns ingen demokrati överhuvudtaget. Alltså, det anser jag i alla fall. Det här är, råkar det någonting vara demokratiskt, om det blev demokratiskt på något sätt då, ja då är det ett olycksfall i arbetet för dem. Alltså så är det ju va. Det är gyllene regeln då, det är att det är odemokratiskt. Skulle någonting slinka igenom som man kan hävda då i någon form av någon sorts konstig demokrati, då är det ett olycksfall arbetet för dem. Det är min uppfattning i alla fall. Tyvärr är det på det viset. Då, ja, ja, tyvärr. All right, det får räcka för idag. Än så länge. Tack publiken, så ber vi för återkomma så snart som möjligt. Ha det bra alla. Ja, ha det bra. Hej.